Patrick Cuing for the Swiss team, carrying bib number 7. Oh no. What's happened? Oh, Cuing. Now that is the classic schoolboy error. I am sorry to say he had a bit of a disaster in yesterday's downhill. Vad i självaste håller han på med? Var kom den åkaren ifrån? Nej. Eller personen rättare sagt i banan. Det ser ut nästan som det är någon tränare eller något. Alltså. Ja, och de kör ju faktiskt i varandra. Och det här är ju en riktig skandal alltså.